Artificiell intelligens spås revolutionera våra liv. Att ha kunskap och förståelse om teknologin blir därför en fråga om demokrati. Men på våra högskolor och universitet är AI frånvarande i så gott som alla utbildningar. Techbolagen driver utvecklingen och politiken ligger långt efter. Vad måste läras ut och vad måste våra folkvalda fatta? Vi ses på internetdagarna.